ni se min lilla Alf här, va? Ni hör ju inte mig kanske. Så kan jag. Nu hör ni mig. Alltså, ni ser ju att Alf är med mig. Ska vi se om jag kan sitta här. Tjo! Nu sitter jag på pinnen. Jo, det är ju så att Alf, han är ju inte så glad för att vara med. Men detta är ju också Alf. Hej på er, säger Alf. Så jag tänkte, eftersom vi inte får resa någonstans nu när det är påsk, så får vi ju liksom ha Blåkulla här hemma. Och Alf, han är med. Jag hittade ingen katt, utan det fick bli Alf. Jag gick in till Alf på morgonen och sa det. Du, idag ska du vara med på. Jag fick springa iväg snabbt och byta om och måla mig så nu har rent anfådd. Så, det här blir påskkärringen för i år. Fina naglar har hon, ser ni. Och min lilla älskling. Ni vet ju att jag älskar Alf. Han är inte fullt så lovig som denna. Det kan jag väl säga i ärlighetens namn. Men den här är mycket livligare. Okej, vi ska se. Ja, det är jag ska se här. Blir det bättre så? Hallå, vad säger ni? Är ni snabba? Jag skakar ju så jäkligt, så det är hopplöst. Ja, för statiska reende. Och sen kaffepannan har jag ju med mig. Jag har inte druckit vin, så jag kanske borde gjort det, så hade jag nog sjungit för er också. Så lite Blåkulla, Blåkulla, Blåkulla. Fan, jag får inte höra. Om jag hänger runt halsen. Jag skulle ju kopplat in den här andra micken om jag hade varit smart. Nej, det har jag inte gjort monument. Men nu hör ni, va? Anis, har du druckit vin? Sånt gör man väl inte. Ägglikör. Ja, ja. Nu ser jag här full packning. Det gäller att hålla reda på Alf så han inte smiter. Jag dricker aldrig vin, gjorde jag, jag visste. Och för att lugna ner mig så får jag väl ta mig ett glas efter detta. Ja, så ska du dricka vin ikväll, Paxi? Alltså, det retfulla var ju att det gick ju inte att se helbild. Jag har för litet rum. Jag försökte backa bak så långt det bara gick. Men jag har en ful kjol på mig också med blommor och blad. Ja, jag började spela klockan 3. Så jag ska fortsätta sen efter, men ni får ha en paus till, för jag måste ju gå och tvätta om mig lite. För jag kan inte sitta sådana här hela eftermiddagen. Det kliar, men det är bara det att jag tror jag tog fel röd färg. Ja, så du tycker jag ska sitta så här? Jaha. Jag ställer ifrån mig kaffepannan. Så.
sen sitter du där. Ta det lugnt. Kan man ha headset på? Så. Detta här djuret var i en amerikansk tv-serie som gick på svensk tv. Och han heter Alf, den här figuren. Så han är en alien. Han kom från yttre rymden. Och han var inte klok, alltså han var skitrolig, ska jag tala om. Han var väl lite... Ja, det har du nog. En modern påskkärring, ja. Alien life. Det ska jag... Oh. Ja, det vågar jag inte säga till Alf. Alien life form, fast det vet han säkert. Vet ni den här? Alfen här, den är jättegammal. Den köpte Alf när han var i USA. Han har ju liksom varit där. Ja, du är fin du. Han har lite kladd på sig där. Ja, det finns säkert på YouTube. Du. Jaha, men alltså det ska jag tala om för att jag kan inte spela med detta. Det blir alldeles för varmt. Bambina, jag ska kolla detta sen. Så är det när man ska göra sig till. Egentligen skulle jag ju haft. Det kom jag på nu. Jag ska se om det funkar. Glad påsk till dig med kippidippe. Nej, det var inte den. Glad påsk på dig med grisen. Fy så hemskt. Men jag hade sparat ner lite julsånger, höll jag på att säga lite... Påsksången, men det kan vi ta en annan dag. Påsken är ju lång. Hej William! Glad påsk på dig med och korvan och Kalle. Ja, vad skönt. Yes, humor måste man ha. Och det har jag. Ibland för mycket. Ibland för lite. Ja, nu ska jag och min lilla älskling gå och... Okej, loksmorfan. Du är alltså lokförare då kan jag tänka mig. Så, nu har ni sett Alf. Han är rätt så lugn som jag sa. Han bara skrattar hela tiden. Han ler och glad. Så, hej då från Alf och påskkärringen. Nu tar jag en liten paus och sen kommer jag tillbaka. Ja, han kan ju i och för sig vara med och även sen. Så han kan få ligga här och vila. Men vet ni vad? Att de här röda, jag målade här. Det tog ju jag med det läppstiftet i hastigheten som inte går att tvätta bort. Så vi ska se. Det gör jag med Abbe. Jag önskar verkligen att du får ett gott nytt år. Nej! Ja, jag är inte klok. Jag har inte druckit, men alltså... Det blev... Ja, för lång tid i karantän. Alltså, det blev ju bara så när jag blev stressad. Det blev precis... Snurrigt. Så ja. Jag kommer snart tillbaka när jag tvättat av mig. Det här en påskgumma ska vara knasig. Det är ju därför hon får sticka till Blåkulla. Jag fick ju ett sms om att det var inställt i år. Ja då, jag ska ta det lugnt.
ett stort glas vatten. Vem ska jag döda? Alf? Nej, inte den fine. Tack, Lien. Hopp. Alf sätter jag här då på mitt skrivbord, så kan jag ta fram och visa han när ni frågar om att ni vill se Alf. Sen. Ja. Fast han blev sittande. Han sitter där nu så fint, så fint. Så. Så. Nu ska jag gå och rätta till mig. Jag återkommer strax. Fast denna gången sätter jag inte upp glad påsk. Utan denna gången blir det utan glad påsk.